I den här uppgiften så ska jag ange en ekvation för den linje som går genom punkten 1-4 och är vinkelrät mot de här båda linjerna i A och B. Och Det första jag gör är att jag tänker efter. Vinkelräta linjer, då har jag en lutning för första linjen multiplicerat med lutningen för andra linjen och det här är lika med minus 1. Så lutningen för min okända linje som är K2 då kan jag säga är då 1 dividerat med K1. Och då är frågan vad är lutningen för den här linjen? Ja, koefficienten för xet det är en etta. Så därför blir då K2 är lika med minus 1 dividerat med den här lutningen som var 1. Sådär. Och då blir lutningen för den andra linjen lika med minus ett. och Då tar jag och tecknar rätta linjen. y är lika med kx plus m. Stoppar in minus ettan här. y är lika med minus 1 x plus m och Sen stoppar jag in x-värdet 1 och y-värdet 4 för att bestämma m vad det är. Så jag får att 4 är lika med 1 multiplicerat med 1 plus m. 1 multiplicerat med 1 är 1. Så här är minus 4, 1, minus plus 1. Så jag adderar 1 på båda sidor. Så får jag att 3 är detsamma som m. Så min räta linje då, som är vinkelrät med den här linjen och går genom den punkten ser ut på följande sätt. Den har då minus x minus 3. Så där har jag min räta linje. Och anledningen till att jag skriver minus x och inte minus 1 multiplicerat med x det är bara för att det är lite lat och man brukar inte skriva ut en etta här. Sedan i b-uppgiften så tar jag och gör på samma sätt. Jag tittar på mitt k1 multiplicerat med k2 är lika med minus 1. Så lutningen för min andra linje är ju då 1 dividerat med lutningen för den första linjen. Och här så ser jag att lutningen för den här linjen är minus 2. Så jag har alltså 1 dividerat med minus 2 som är detsamma som 0,5. Så lutningen för min okända linje är alltså 0,5. Jag tecknar sambandet för den rätta linjen Kx plus M. Stoppar in 0,5 som lutning så då får jag att y är lika med 0,5x plus M. Och nu vill jag bestämma m-värdet och det gör jag genom att stoppa in 1 istället för x här, och minus 4 istället för y. Så Då får jag minus 4 är lika med 05 5 multiplicerat med 1 plus m. 0,1 multiplicerat med 1 är detsamma som 0,5. Så Jag får minus 4 är lika med 0,5 plus m. Och då tar jag och subtraherar 0,5 på båda sidor så får jag minus 4,5 är lika med m. Och jag får då att y är lika med 0,5 X-4,5 och där har jag min räta linje för B-uppgiften.